Alltså det här, jag blir tokig. Ni ville komma hit ikväll och titta på oss. Och speciellt ikväll, för ikväll ska vi verkligen påminna er om att Orsa är en del av världen. Det är inte alltid lätt att tro det, men så är det. Låtarna här ikväll kommer till exempel att handla om Iran och Norge och människor som emigrerade till Amerika. Men för mig kommer det dessutom att vara en resa i tid och rum. Min gamla skola är på plats. Och jag hoppas det blir som vanligt. En blandning av lektion och roliga timmar. Vi ska vara hjärtligt välkomna till en helt vanlig kväll i juni i Orsa. Du repar här. Hej Kalle. Hej Benny. Välkommen till Orsa. Tack. Maria och Oskar, fantastiskt trevligt att ni är här, för nu blir det musikal idag. Ja visst. Kristina från Duvemåla. Ja. Precis. Är det ju idag. Ja. Och ni ska få spela med 65 personer från min gamla skola. Oj, det är fint. Ungdomar. Oj, oj. Det är jag är jättenervös speciellt för deras skull. Hoppas att det går bra. Ja, det är klart. Det kommer det. Ja. Och vi måste ju faktiskt dit nu. Ja, jag tror att de har börjat redan. Ja. Vi ska gå dit och repa med dem. Ja. Vi ses sen. Ja. Hej. Hej då. Tänker du fortsätta med det där? Jag vet inte riktigt. Det är så splitt. Jag menar, det var ju skit i det. Ja, ja. Men det, jag fick det dragspelet. Jag fyllde 50 år av Benny. Den som uppfann dragspelet, det var en väldigt elak människa, tror jag. Du har ju en fiol. Ja. Och en gitarr. Ja. Och viss mån sångröst. Viss mån, ja. Vissa dagar. Hallå, hallå. Titta där. Tjenare. God morgon. God morgon, god morgon. Här kommer en riktig göteborgare in. Ja, eller nästan i alla fall. Nästan? Nästan riktigt. Kungsbacka? Ja. Ja, men det är close enough. Ja, eller hur? Ja. När man kommer så här långt upp i alla fall. Ulrik Munter är en kille som jag har sett på tv när han slog igenom och sådär. Bra artist. Sjunger fantastiskt fint tycker jag. Har du varit i Orsa någon gång? Nej, jag har nog faktiskt inte. Jag tror att jag har kört förbi. Men jag vet, jag har på många konserter som jag har haft så har det varit ett gäng tjejer som har stått med både plakat och skrikit kom till Orsa. Så att den relationen har jag till er. Jag ska erkänna, det var jag. Alltså, det var jag och mina bröder. De var bröder. Lite lika. Ja, var väl skäggiga tjejer, eller hur? Ja, visst. Här kommer hon. Hallå. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Gud vad fint det är här. Ja. Så mysigt. Vill ni ha kaffe? Jättegärna. Jag vill jättegärna ha kaffe. Hur är det på morgonen, Nadja? Nej, alltså jag kommer inte ihåg senast jag var uppe så här tidigt. Men vad gör du? Ligger du och sover bort hela livet? Nej, jag är vaken på nätterna. Ja, du är det.
Då är livet härligt. Jag, det värsta är att jag är både morgonmänniska och nattmänniska. Så att det... Funkar det bra då? Nej, mår urdåligt. Nadja är väldigt speciell. Alltså. Hon är en kvinna med någon form av stenhård vision om vad hon ska göra och inte göra här, här i livet. Hon kommer ju någonstans från en punkvärld och det märks liksom. Du skriver ju musik. Mm. Vad handlar dina låtar om? Ja, de handlar om allt möjligt som händer i livet. Är du förbannad när du skriver? Ibland. Jag tror inte jag har så många glada låtar. Jag har en låt som heter Hurra, hurra. Det var så härligt att träffa Kalle. Han är sjukt gosig och det kändes direkt som hemma när man kom till hans lilla tält. Jag ska gå och ta emot lite andra artister, tänkte jag. Hänger ni på? Absolut. Ja. Har ni träffats någon gång? Träffats några gånger, tror jag. Ja, samma spelningar i alla fall. Samma sak med Nadja. Vi har bott ihop i natt. Ja. Oj. She went down. Hur mår ni, pojkar? Är det bra? Det var bra. Vi är på festen. Jag har sett det här på tv. Vi är på festen. Det blir en bra kaos, lovar jag. Det är riktigt bra kaos. Det är stort för oss för att vi har kollat på programmet och vi har sagt i flera år att vi vill vara där. Och vi vill vara med och tjatat liksom på management, på skivbolag. Så att för oss är det stort. Då får ni, då ska vi kanske ta och repa lite, eller hur? Ja. Men ni får gå och chilla eller vad det nu kan heta. Chilla vid vattnet. Ta dopp. Ja, ska ta dopp. Du får låna mina speedos som ligger där inne. Ja, nu måste vi ta dopp. Panetos vet jag inte så jättemycket om egentligen, för att jag har aldrig träffat dem förut och så vidare. Men de är ju så omtyckta och är ju killar som sprider så enorm glädje omkring sig. Det är jätteroligt att de är här. Kommer ni från Värmland? Kommer ni från Värmland? Ja, ja man. Fick ni er som uppträder då? Ulrik Munter bland annat. Ulrik Munter, det var ganska trevligt. Kolla på internet då förstås. Ja, ja visst. Jag måste säga så här, välkomna allihop igen. Eller inte igen. Välkomna allihopa hit till den här lunch. Tack så mycket. Skål. Jag ska till och med innan du stoppar in den där sillbiten fråga. Dansa, pausa, vilken, vad var det som hände där? Det måste ha varit en chock. Det var ju en chock. Var det kul? Vad som hände var då? Grejen är, alla år, så varje låt vi har gjort, jag är alltid så här, det är en hit. Grabbar, det är en hit. Tror de låtar som inte är en hit. Så, som inte hit. Blev, men som inte blev. Men vi tyckte alltid att det är en hit, det är en hit. Och så blir det inte som vi tänkt att det är. Och så fortsätter vi jobba, så gör vi nästa låt. Så säger vi, det är en hit, och så blir det inte. Och sen gjorde vi dansa pausa. Sen sa vi, det är en hit. Sen blev det som blev, sa nej. Är det en hit? Hur kändes det? Det var overkligt. Hela resan känns lite svårt att ta in. Liksom. Hela 2012 kändes det lite grann som att vi var rädda att fira. Vi var typ lite liksom, i momenten att om man kanske firar för mycket, då kanske det försvinner. Ja. Jag gör tvärtom. Jag tar ut all glädje först. Det är jättebra. För då har man fått den glädjen en gång. Oavsett vad som händer. Men alltså det känns ju som att er musik är väldigt så här, den handlar ju om att fira. Mm. Ja. Det är ju så. Väldigt så glad. Och... Det är väl där vi firar. Ja, men liksom, om man menar fira ut i skåla med vänner och samla ihop. Och, liksom, det har vi inte gjort, men på scen, det är där vi trivs som bäst. Det är därför vi har hållit ihop sen, sen 98, 99, 97. Vi gick i samma klass, jag mor då. Det var då vi bildade Panetos. Men alltså, jag såg er en gång på Allsang på Skansen. Mm. Jag brukar aldrig kolla på det programmet. Nu fick mig börja gråta, alltså. Mm. Och inte för det var dåligt.
Det var helt fantastiskt. Alltså den glädjen, det gick verkligen genom rutan och in till liksom in i mitt hjärta i vardagsrummet där jag satt och bara började gråta från ingenstans. Panetos bara kom som en storm in i svensk populärmusik. Det är någonting med glädjen som de levererar som är så äkta. Och när någonting är äkta då går det rakt in. Det var också en dröm man hade, eller ja, jag har kollat på. Alltså på Skansen innan, men aldrig tänkt att man skulle stå på den scenen. Det kändes bara långt borta, så att det var ju helt sjukt. Du måste förstå att det finns flera sådana som vi som bor i Sverige. Alltså man är född här, man lever här, men ändå inte får den här känslan, en vi-känsla. Så att vissa saker så ser man det så långt ifrån så att det är nästan inte ens att man kan få tag på det. Man vågar inte ens drömma så stort. Och så helt plötsligt så öppnas de dörrarna och vi är där mitt i. Och vi representerar många med vår bakgrund. Så för oss är det väldigt stort. Allsång på Skansen, nationaldagen. Det var väldigt stort för oss att stå framför kungafamiljen och få köra. Och vara stolt och vara en del av samhället Sverige. Det var mäktigt. Det var riktigt mäktigt. Den mest nervösaste spelningen jag har haft. Där var jag gick hem och mådde dåligt efteråt. Känns det som att ni är mer en del av samhället nu? Eller ni kanske har känt det hela tiden? Vi har ju känt det hela tiden. Det är bara andra som inte tycker att vi är en del. Så att det är ju det som är problemet. Vi bestämde ju ganska tidigt att vi skulle göra den här typen av musik som vi gör. Och på svenska. Och vi ville verkligen etablera det. Så att vi har ju trott på vår grej och känt oss lite uppgivna att men branschen förstår inte, det är lite för glatt och sådär. Men vi gjorde det på vårt sätt och musikbranschen liksom öppnades upp också för att man ska kunna slå igenom. Det var väldigt unika med att komma in. Vår första låt sa de, någon radiostation, jag vill inte nämna namn, de sa, det är för glatt. Det är för glatt. Vi vet inte riktigt var vi kan placera det någonstans. Någonting som vi alltid försöker jobba med, det är vår jätteviktigt svenska folket, att vi inte är lagom längre. Vi är överallt. Vi festar, vi dansar när det är nice, när det känns bra. Vi vill att alla ska ställa sig upp och ha kul med oss. Och njuta av den stunden. Tja, vårt folk, var det bra? Tja, här är det, var det bra? Får kolla komma sånt då? Jamaica har sin dancehall. Dansen finns det gott om. Hur dansar de i Norge? Why oh, hur dansar de i Norge? Why oh, det är enkelt, de går ner, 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 ner. Upp, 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 upp. Ner, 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 ner. Stopp, det är enkelt, de går runt. Vilken dans du vill, alltid chill. Langar det snabbare och lite till. Frågan är här, är det Bali? Dansar från Gambia ända till Bali. Dansar så vitt tills de kallar dig Bali. Allting är standard och inget ovanligt. Det är okej, bara gör din grej. Gör din grej för mig, hey. Från Ghana kommer som då. Jamaica har sin dancehall. Dansen finns det gott om. Hur dansar de i Norge? Why oh, hur dansar de i Norge? Why oh, dubben serveras genast novell. Nu tar vi supen, öppna på strupen, gästerna välkom, skål! Skål! Det lärde jag igår. All right. Den första skivan vi spelade in med Benny, med Orsa spel med 1988 eller när det var Klinga mina klockor, då var det du och så var det Mikael Tret och vi i studion.
tekniker, och så var vi Björn dit någon gång ibland. Och det var ju så vansinnigt konstigt att komma från Orsa, och helt plötsligt var jag på Polarstudion. Och så satt vi och pratade om det. Då sa du så här: tänk om man alltid har vetat vad som ska bli en hit eller inte. Och då tänkte jag, men vet inte han det? Liksom? Vem ska veta det då? Ja, om inte, ja, han, om inte de här tre man... gubbarna vet att det här är en hit. Ja, men om, om man ska definiera det, så är ju en hit är ju någonting som det har blivit en. Därför att den har spelat jättemycket och det har sålts jättemånga skivor och så va. Den blir det. Den är ju inte det från början. Den kan ju inte vara det innan den har blivit det. Liksom. Nej, nej, så kan man se det. Ja, och men så det är, ja, men där, hit, så men är det ju. Men jag menar, om man spelar in 10 låtar och så har man dem och så tycker man ju om. Man spelar ju inte in någonting som man inte gillar. Liksom. Mm. Så kan man säga den där... Det är nog, den där passar nog bättre för en topplista än vad den här gör. Det kan man ju säga, men man kan ju inte veta förrän efteråt om det gick bra eller inte. Nej. Men nu är lite blygsam i ord. Vi gjorde hits. Så hör du direkt att det är hit. Nej, man, yes, kunde, man kunde välja, när man hade ett antal att välja från, ska man säga den där förmodligen. Mm. Och det var ju oftast rätt, så ja, kan man ju säga. Men ni gjorde bara hits? Nej, vi gjorde en massa grejer. Nej, men vi gjorde ju tillräckligt många under tillräckligt lång tid så att det fortfarande finns kvar. Liksom. Man går till sin studio, man har sin låt, man spelar in det. Det är liksom yrket, kan man säga. Så bra som möjligt vid varje tillfälle. Och det gör man. Man går inte in där och tänker, nu ska vi göra en låt som ska sälja 100 miljoner ex och idag gör vi en som säljer 2000. Så är det inte. Det har ju ingenting. Det har ju ingenting. Utan man går in, man gör så gott man kan så länge man får vara i studion. Så att säga. Men hade den musiken som ni gjorde med ABBA, den har ju verkligen lämnat sina spår i alltså musikhistoria. Absolut. Så på så sätt har ni ju verkligen... Men jag skulle önska att man kände det också. Att det skulle kännas inne, fysiskt. Men det är fysiskt. Så sjukt att du inte känner, ja, ja, jag vet, alltså, ja, intellektuellt så. Men jag måste, det är ju hjärnan är en sak, men man skulle vilja ha känna det också. Förstår du vad jag menar? Mm. Benny var rakt av en rockstar. Alltså, hans gångstil, klädstil, hans sätt att vara. Det var... Han flyter. Ja. Han går inte, han flyter in. Och sen flyttar han ut. Men jag måste fråga som jag funderar lite på. Så här. Ni har alltså en fantastisk karriär med ABBA. Och det är ju en popvärld. Och ni skriver ju sådana fantastiska låt på låt på låt på låt. Så helt plötsligt så någonstans slutar ni med det. Och så får ni för att nu ska vi skriva musikaler. Ja, det var ju egentligen tvärtom. Alltså vi ville ju skriva musik för teatern. Och det var därför vi tog en paus med ABBA. Så var det. Man vill liksom komma vidare och se om man kan göra något annat. Det är ju ganska stort och svårt steg kan jag ju tänka mig. Ja, men det är väl hela tanken också. Att man ska försöka göra det lite komplicerat. Mm. Så man får veta att man lever. Det blev slutet på ABBA. Vi hade tänkt ta en paus ett par år. Och göra musikalen Chess tillsammans med Tim Rice. Och sen återgå liksom till. Men det drog ut på tiden faktiskt. Det tog liksom 4 år istället för 2 år. Och sen var det ingen som hade lust att återvända. Så då fortsatte vi på det spåret. Det är lite mer att sätta tänderna i när man skriver musik, att göra musik för teatern. För det handlar inte bara om musiken, det handlar om liksom försöka gestalta vad som pågår i respektive scen. Oskar, vadan detta hamnar ute i musikal? Träsket. Musikalträsket, det var du som sa det. Inte jag. Nej, men det var faktiskt lite av en slump. Jag gick på Akis då i Stockholm. Så såg jag i någon tidning att det skulle vara auditions för Kristina. Jag har alltid tyckt om att sjunga såna sånger liksom. Sjungit mycket av Björn och Bennys låtar i skolan och sådär. För jag det är liksom, de är lärorika att sjunga också. Och ganska bra. Och ganska bra. Ganska. Så då tänkte jag, men jag kan väl testa. Och det gick bra, tydligen. Ja, det gick bra. Så nu har vi hållit på med det här i 3-4 år. Ja, alltså, Maria, alltså, hur många föreställningar har ni gjort när jag spelar? Alltså, jag har spelat 250, men alltså, du har spelat gjort kanske mer, men alltså... Vi får se om vi kommer upp till 500. Berätta för mig, vad ska ni sjunga för oss ikväll? Jag ska sjunga Gullepet i sand från Kristina von Duvemåla. Och jag ska sjunga Hemma från samma musikalen. Jag är här som gisslan bara. Thank you.
Nu blir det lite nostalgiskt för mig. För 35 år sedan så gick jag faktiskt på konservatoriet i Falun. Det är ju ändå den skolan som kanske har uppfostrat flest yrkesmusiker. Jag tänker på sådana fantastiska namn såsom jag. Nu kommer jag bara att tänka på mig själv. I alla fall så, alltså jag får en tår i ögat när jag tittar på de här fina ungdomarna och tänker att en dag så är det en av de här som kommer att växa upp och bli en ny Kalle Moraeus. Eller får ju växa lite grann på sidled kanske. I alla fall så ligger de här ungdomarna väldigt långt före mig. För mig så tog det 10 år innan jag fick spela med Benny Andersson. Det ska de få göra här ikväll. Mina damer och herrar, jag ger er, ja, stor applåd. Jag ger er Duvemåla-solisten Maria Yllepää tillsammans med musikkonservatoriet i Falun och Benny Andersson. Nadja, hur kom du in i musiken? Åh gud, det var jättelänge sedan. Du startade punkband när du var 12. Ja, hur det är. Ja, det var väl liksom ett resultat av att jag älskade att uppträda.
älskade musik, men jag kunde inte spela något instrument och jag kunde inte sjunga. Så jag skickade så här några demos som jag hade laddat ner från ett annat band till det enda bandet som fanns på min skola och sa att det var jag. En äkta stöld alltså. Så fick jag vara med där. Men det är liksom, för allt det som jag inte kunde kompenserade jag genom att bara ta ut allt jag hade liksom. Det var liksom just framträdandet som blev min grej. Har du gjort någonting annat i ditt liv? Har du tänkt att du jobbar med något annat? Eller är det bara, har det bara varit musik? Nej, min mamma har gjort jättemånga försök att få in mig på ett annat spår. Riktigt arbete, ja. Jo, jag pluggade journalistik ett tag. Och sen så pluggade jag film och tv ett tag. Sen har jag jobbat med massa olika saker. Men vad säger mamma när hon ringer då? Är hon orolig? Ja, men varje gång hon ringer mig så har hon kollat upp något jobb där de söker folk. Hon vill jätte att jag ska jobba med radio typ. Och ja, jag vet inte. Hon vill att jag ska ha ett häftigt jobb. Typ. Vi har det ju. Alltså mamma är mamma och jag måste ta det för vad det är. Men jag vet också att hon är stolt över mig. Även om hon kanske inte säger det jämt. Men är det inte föräldrarnas jobb att vara sånt alltså, som ska alltid... Musik, min pappa brukade säga musik, va, vad är det för något? Det är inget riktigt jobb. Det är inget riktigt jobb. Ja. Hur ska du klara det med musik? Du måste jobba. Gå ut och jobba, men fysiskt jobba. Exakt. Inte stå på scenen och sjunga och dansa, det är inget jobb. Alltså jag är ju förälder och jag sitter ju i den sitsen nu att jag ska råda. Ja. Hur är det då? Det är ju jättesvårt. Ja. Hur ska jag kunna rekommendera min dotter då? Ja, men Johanna, det är jättekul att spela fiol. 10 år är ett övningsrum bara. 5 timmar om dagen. Sen kan vi snacka. Det är ju den framtiden jag skickar in henne i. Liksom. Mm. Och det spelar hon fiol? Ja. Mm. Vad tyckte dina föräldrar om att du gjorde musik? Att ja, det är väl kul, men ska han inte ha ett riktigt jobb? Jag hade ett riktigt jobb innan. Jag var verkmästare, hjälpreda på ett bygge ett par år. Men nej, alltså jag tror de dog ganska tidigt, mina föräldrar. Så de har inte varit med på den här resan som jag har haft. Men de var ju med på, jag var med ett band som heter Hep Stars på 60-talet. Det var de med på. Mm. Och så såg de att, jaha, han har köpt en ny Ford Thunderbird. Mm. Det verkar gå bra. Så att, alltså, de kände sig att ja, det kanske kan gå. Och min pappa spelade ju dragspel. Han var ju hobbymusiker och min farfar också. Så de var ju liksom i det, men som musik var då, antar jag, att man gjorde på fritiden och så hade man ett riktigt jobb vid sidan av. Du Nadja, vad ska du spela ikväll? Jag spelar en låt som heter Superstars. Som... Jag hade svårt att få den att släppas för att den var inte tillräckligt kommersiell. Mm. Men jag brinner mycket för den. Jag skrev den när jag var 13 på en gitarr. Det är alltså 12 år sedan. Då kom den till. They've been cheating. They've been lying.
Här kommer det här, Nadja! Bra jobbat, tjej. Vi går igenom den. Ja, gör det. Det är så för högt att hoppa över. Det är bara saxa, Kalle. Ja, varsågod. Vad gör ni då? Ja, vi sitter här och i solen och pratar lite. Jaha, tycker ni vi ska spela något? Ja, det tycker jag. Har ni några önskemål? Födelsedagsvals till Mona. Den är ju bra. Ska vi ta den? Kan vi göra? Benny Andersson har snart spelat med 30 år faktiskt. Vilket är bra mycket längre än vad han spelade med ABBA. Vi har känt varandra så länge nu så att det går av sig självt på något vis. Svensk musikhistoria så självklart är nu en av de största. Jag är helt övertygad att om 200 år när man undervisar i musikhistoria så kommer man att spela Dancing Queen för att visa hur det lät på 70-talet. Lite med Ulrik också. Ja, hej. Jag har ju en bild av dig sen för några år sedan då, när du dök upp på himlen. Och just nu har jag en ganska annorlunda bild. Jaha. Vad är skillnaden då? Ja, en barnstjärna som har vuxit upp. Mm. Ja, men det är en stor, väl stark man som har åsikter och tycker och tänker och gör. Du går vidare nu liksom? Ja, men så är det väl. Det är inte bara glapop menar jag. Liksom. Nej, men jag började ju i den ändan för 6 år sedan när man är ganska ung. Jag var ju 15 liksom, när jag fick spotlighten på mig lite grann. Mm. Och så då är det ganska lätt också. Jag kom ju från Lilla Melodifestivalen och sen så var ju vägen relativt banad efter det liksom. Eller så här, det fanns ju den naturliga vägen att gå lite grann. Oavsett vad jag ville kanske eller tänkte. Så man hade ju inte hela sin framtid eller sin person identifierad heller. Det var jävligt kul. Jag är väldigt tacksam över att jag ändå fick chansen så tidigt. Men det påverkar ju en mer än vad man kanske tänker på. Man arbetar så mycket med sig själv som varumärke så blir man ju väldigt medveten och man försöker ju liksom att alltid tänka så här, men hur kommer det här uppfattas eller vad kommer folk tycka om det här? Så man blir jävligt feg liksom. Där har jag suttit tyst hela tiden nu. Har du varit med något som du, har det blivit liksom? Nej, men det är det som är kanske det intressanta, att jag har polerat mig själv tror jag väldigt mycket. Man tar bort väldigt mycket av spontaniteten. Så fort man då kommer ut på djupt vatten lite grann eller på utanför sin comfort zone så blir det jävligt läskigt liksom. Och så väljer man att bara backa liksom. Ja, hellre det. Innan allt det här liksom, då hade jag ju inga större problem att liksom ta för mig lite grann och men sno lite space. Ulrik är en skön kille liksom. Han har växt, blivit längre sen sist. Vi träffade honom för några år sedan. Och det märks ju stor skillnad och man märker att han har växt som artist. Han har ett annat sound idag.
Och han vill ha en annan typ av karriär, man märker det på honom. Du har ett fantastiskt samarbete just nu med Jonas Gardell. Det var efter jag var med i Melodifestivalen för andra gången och kände att så här, ja, nu är jag klar med det här. Liksom. Och så tog jag lite tid och fick liksom reflektera lite över vad jag ville göra. Och så hade Jonas frågat mig om jag kunde tolka en av hans låtar i hans program. Så då gjorde jag det, det var jättekul. Och vi höll kontakten sen och jag kände väl att jag ville göra någonting som betyder någonting. Eller något som känns och inte kanske nödvändigtvis är så himla glatt och lätttuggat som Melodifestivalen. Eller mycket musik, liksom populär musik är. Utan att jag ville någonting lite djupare. Liksom. Så då passade det väldigt bra att få lite hjälp. Allt du ser är allt som jag äger. Hela världen tillhör mig. Om du vet vad tidlöshet väger, kan du flyga tillsammans med mig. Som en tjuv om natten, som en våg mot land, rör mig framåt, rör mig fram. Som en mur av styrka går vi hand i hand. Vi ska alltid leva, vi ska alltid dö. Den som förlorar ska pussa Kalle Morius i pannan. Så fort du träffar honom, krama honom och sen bara kolla på han. Och sen... Okej, är du med? Nej, du andra. Du andra. Jag vill inte vara på det. Nej, ingen upplägg. Vi kör. Yes! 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 Yes!
om han inte gör det. Han måste göra det. Han får inte åka i bussen hem. Nej, han får promenera hem. Ska jag sätta honom så här? Han heter Benny Andersson och han har skrivit nästa stycke tillsammans med Björn Ulvaeus. Här är han tillsammans med Musikkonservatoriet i Falun och duvemålarsolisten Oskar Nilsson. Just
Musikkonservatoriet i Falun och Benny Andersson! Ett, två, tre, skapa kaos. Ett, två, tre, skapa kaos. Let's go. Let's go. Vi vill se folk ställa sig upp och dansa. Vi vill inte ha den vanliga liksom, slut. Sen, tack så mycket. Vi vill verkligen levande publik. Vi vill att det är en förordet för oss är den uppträdande. Smör din läpparna. Ah, inte. Det kommer bli en bra kaos. Det kommer bli en väldigt bra kaos, det tror jag. Tiden går fort när man har roligt här i Orsa. Och nu händer det något tydligt. Wow! Tack så mycket. Ja, som jag sa, tiden går fort när man har roligt. Och det är dags för oss att tacka för ikväll och avsluta den här kvällen. Och hur gör man det bäst? Jo, man tar in ett gäng som vet hur man levererar en hit. Här kommer de. Pussmästarna. Panetos! Hey, hey, hey. Kan inte låta bli att skjuta fyrverkeri. Kom att skapa magi, vi skjuter med i. Kan inte låta bli att skjuta fyrverkeri. Kom att skapa magi, vi skjuter med i. Fyrverkeri, hoppet lever, jag vill sväva flyg. Häng med om du vill, valet är dit. Kärleken visar oss vägen dit. Finns inga gränser, bara fantasi. Vi kommer dit, det kommer bli. Ett steg i taget, bit för bit. Vi kommer dit, det kommer bli. Vi kämpar och sliter för samma skull. Stå in eller bryta av. Ignorera form och krav. Sticka ut eller smälta in. Smälta in och där jag trivs. Jag trivs, jag checkar in. Mår du bra eller känner du dig naken igen? Jag svär att jag är kvar som din vän. Så pass på snacken, vi tar det sen. Så öppna på en stund än 800 sen länge sen. Kasta allt du vill, glömmer resten. Och tänker framåt och glider hem. Skjuta fyrverkeri. Är ni med? Hoja, hoje. Säg efter. Hoja, hoje. Kan inte låta bli att skjuta fyrverkeri. Kom igen nu. Hoja, hoje. Säg vad? Hoja, hoje. Kan inte låta bli att skjuta fyrverkeri. Kommer skapa magi. Vi skiter väl i. Kan inte låta bli att skjuta fyrverkeri. Kommer skapa magi. Vi skiter väl i. Fyrverkeri. Mina damer och herrar, tack så mycket för ikväll allihopa! Hej! Oh, oh, oh! Får man ta en liten publik eller? Får man ta en liten publik? Jag vill dansa lite! Kom igen nu! In på scenen! In på scenen! In på scenen! In på scenen! Kan inte låta bli att skjuta fyrverkeri. Kommer skapa magi. Vi skiter med ni. Kan inte låta bli att skjuta fyrverkeri. Kommer skapa magi.
Tack så hemskt mycket. Välkommen till en Panetos Boreas kalas. Det är fest varje gång. Underbart. Det var jättebra. Det var jättekul. Vi är jätteglada. Det var jättebra. Jag gillar nog Planetos bäst. Planetos är jättebra live och de får alltid igång publiken på ett otroligt sätt och det är sån himla glad stämning. Helmar Ed, Panetos 1-0. Nej, men han slog i taket först då. Det var väldigt nice alltså. Det känns som att vi skulle kunna hänga här en hel vecka. Han fick pussa på Marios huvud. Kalle. Kalle. Hur många kan säga det? Liksom? Hur många kan säga det? Det är många som inte kan säga det. Jag pussar hans... Alltså, det är... Nej. Förstår du? Skaka hand. Skaka hand. You did good! Yes. Vi måste sprida kärlek. Det är sådär. Det är sådär. Skål på er allihopa. Tack så mycket för idag. Tack Kalle. Tack Kalle. Ha en fin dag. Mycket fin dag. Verkligen. Tack. Allvarligt talat, det här med den här kyssen, vad är det? Det kan jag förklara. Ja. Nej, men det var så här, vi har typ slagit vad? Vinnaren. Då skulle han få, ja, priset var liksom att pussa Kalle på pannan. Han är ju bäst på pingis egentligen i gruppen. Så jag förlorade med flit. Ja. Ja. Det är inte så många som kan säga att de har pussat Kalle på pannan. De flesta pussar mig på pannan för jag är så låg. Mina vänner, det är så här att jag har en liten... Jag har en så här personlig liten önskan om den här kvällen. Och det... Man kan kalla det som en liten överraskning för er. Men det mest är en överraskning för mig faktiskt. Och det är min högsta vilja att det som kommer att hända nu ska hända. Så jag tycker att vi tar några djupa andetag och så blundar vi och lyssnar. En vän i grönskas rika dräkt har smykat tal och ägnar. Nu smyker vindens ljumma fläkt till fagra örtes ängar. Och så vilken kväll vi har haft här i tältet i Orsa. Det har varit mycket finstämd musik, men det har också varit ett enormt ös. Till och med jag var nästan på väg att börja dansa ett tag. Jag hoppas att ni kommer tillbaka om en vecka, för då fortsätter vi att ösa. Hej! De förälskar dig med livet som du får.
Men precis när jag sitter och försöker få ner snusrötan, då vänder du om och tittar på mig. Tjena. Jag var tvungen att dra i handbromsen där. Man visste inte om man var i Amsterdam eller om man var i Japan eller om man var liksom, man bara all over the place. Dog Seeger. It changed my whole direction of what I'm out here to do now, you know. So that. If I can love you, I don't have this answer. With your baby till it's getting out of hand. Det här kommer bli väldigt bra. Jag vet. Titta i mina ögon, titta. Och så ska han... Aj, det var blöt ju. Fan, det är blöt. Det ska vara blöt. Du behöver inte ta till tungan.